Ja, men Stureplan för mig betyder oerhört mycket. För mig är det nästan när folk frågar var bor du så bor jag på Stureplan. Börja med att äta frukost på Rish, träna på Sturebadet, lunch på Brillo, middag på Sturehof, en drink på, eh, på eh, Wall. och så Man behöver aldrig lämna en Stureplan. Alla finns där, alla möts där, alla är tillgängliga. Du når hela Sverige på tre minuter. Jag tror inte folk riktigt kan förstå vad det skulle innebära, hur viktigt Stureplan är för Sverige. Jag tror inte jag hade flyttat hem till Sverige om det inte fanns för Stureplan. Stureplan är unikt i världen. Det finns fler multinationella företag per på, på kvadratkilometer runt Stureplan än på någon annan plats på jorden. Miljardärer möter fattiga entreprenörer i sina tidigaste faser kreatörer, konstnärer, journalister, politiker. Det finns ingen rasism på Stureplan. Det är ett fantastiskt spännande. Det är den mest internationella punkten i Sverige. Här kommer turister in, alla trivs, alla är glada. Det är en sån otroligt framåtlutad positiv energi. Jag tror det är en katastrof om man tar bort den för det finns ingen garanti för att en sådan miljö återskapas någon annanstans. Alltså, jag, jag kan ju tänka mig att binda fast mig som Folke Pudas i Svampen och bo där några, under matstrejk under en period för att folk faktiskt ska förstå vad det innebär. Jag kan tänka mig att bidra med pengar, jag kan tänka mig att eh, demonstrera, skrika högt göra små videos, allt jag kan för att få folk att förstå att det här är en unik och för Sverige otroligt viktig plats och till och med att man bor långt ute på landet och man bara tycker att det är förfärligt därför att man får bara höra hur de kör med vrålåk och dricker champagne. Så är det inte här. Man jobbar hårdare, man spelar hårdare, man är mer tillgänglig. Det, det är här som internationella affärsmän kommer och skriver på kontrakt. Det här är det föds och skapas. Det är en unik plats på jorden som inte får förstöras. Jag älskar Stureplan.